I den här gamla skolan är man igång med att skapa Hosjö Hub. Hosjö Hub är ett socialt projekt. Det har satts igång för att skapa liv och jobb i det sociala bostadsområdet Hosjö. Bakom idén står fastighetsbolaget Telge Hosjö. Patrik Dark är verkställande direktör i Telge Hosjö och drivkraften bakom Hosjö Hub. Hosjö är ett bostadsområde utanför Södertälje. Med 6 000 människor bor här, så kan man säga en mindre svensk stad. Hosjö Hub är ett projekt som går ut på att göra om den gamla skolans fysiska lokaler till ett livligt handelscentrum. Målet är att skapa förutsättningar så att fritid såväl som arbetslivet i Hosjö kan blomstra på invånarnas egna villkor. Hosjö Hub är ju extremt viktigt för det sociala livet, men också för att minska arbetslöshet är ju grundtanken. Ett handelscenter behövs för det sociala livet, men det behövs ju också för en språngbräda ut i arbetslivet. Det viktiga projektet tar hänsyn till Hosjös unika omständigheter. Hosjö Hubs tre grundvärderingar är delaktighet, framtidstro och stolthet. Ända från början har man ansträngt sig så att alla blir hörda i utformningen av projektet. Bostadsbolaget Telge Hosjö satsar oerhört mycket på de sociala verksamheterna, på människorna. Det är viktigt att lyssna på vad de har att säga och inte bara bygga och köra sitt eget race. Jag tycker att det är oerhört viktigt att man har den här dialogen med de boende och tillsammans göra saker. För då tror jag att vi utvecklar området också. Ända från början har man regelbunden haft möten där man lyssnat på invånarna och fått dem till att själva sprida budskapet till resten av befolkningen i Hosjö. Jag tror att ungdomarna är ju de som ska väckas intresse för föräldrarna. Till exempel om man inte kan språket så lägger man ju undan lappen, informationen. Då tappar man ju den här informationen. Du kan ju skicka hur många som helst, det bara sätts undan på bordet. Det blir för språket. Föräldrarna kan ju inte språk så mycket. När det är från mun till mun då går informationen snabbare. Det är vad jag har märkt från mina gamla erfarenheter. Vi skapar förutsättningar, men vi ska inte göra åt människor. Det ska människor göra själva. Den öppna dialogen med invånarna har gjort att Patrik och Telge Hosjö upptäckt många nya saker. De har fått möjlighet att se Hosjö och Sverige med andra ögon. Jag tycker Libanon är så där, lite finare än Sverige. Så där. Mer modernare. Många i Hosjö är vana vid varmare klimat, där man träffas utomhus året om. Det fungerar bra på sommaren, när Hosjö är vackert och grönt. Men om vintern kan man inte vara ute i Hosjö. Man är tvungen att vara inomhus. Sveriges väder. Sämsta vädret. Ett socialt liv i Sverige när det är en halv meter blöt snö och det blåser ordentligt. Det går ju knappt att vara ute då någon längre stund. Då är det ju oerhört bra att ha plats för möten, där det är som mötesplats. Och det är ju alldeles utmärkt då, om det är handel och det är saker som man rör sig där för att utföra saker och sen kulturella saker. Även om det bor 6 000 människor i Hosjö har området länge saknat en gemensam mötesplats inomhus. Kombinationen av invånarnas kunskaper och professionell expertis har gjort Hosjö Hub till ett dynamiskt projekt som ska binda ihop hela området i ett handelscentrum och samtidigt fungera som en fri, gemensam mötesplats. Den här kombinationen av privat företag och social mötesplats är en del av nytänkandet bakom Hosjö Hub. Det kan vara föreningsmöten i ett konferensrum på kvällen, men föreningen har sällan råd att ha det där mötesrummet. Och vi har sett så många gånger hur det har byggts upp saker, alltså, som är åt det kulturella hållet, och sen det hela tiden lägger de ner tid och kämpar med att söka pengar och så vidare. Här försöker vi skapa förutsättningar för att saker ska kunna hända. Patrik har även lagt ner mycket arbete på att hitta de rätta professionella samarbetspartners som kan hjälpa att coacha fram projektet. Han har bland annat hittat utvecklingskonsulenterna Equilibrio och Loop BZ i Danmark,
som hjälpt till med att hålla fokus på dynamisk planläggning, en kontinuerlig öppen dialog och nya lösningar. På engelska har vi ju det här everything went according to plan. Hvis du kan besluta allerede nu hur det ska vara om ett år, så har det inte varit någon utveckling. Invånare, fastighetsbolag, flera olika arkitektfirmor och utvecklingskonsulenter. Alla har en röst och har varit med till att utveckla Hosjö Hub. Metoden med att involvera flera arkitektfirmor istället för en har också skapat många möjligheter för nya idéer och nya lösningar. Jag har varit med i stadsutveckling på olika sätt. Dels i tävlingsform men också i dialogform. Men aldrig på det här sättet. Alltså det som händer är jätteintressant. Det är många olika grupper som samarbetar och pratar och samtalar. Det som är speciellt med till exempel det här projektet här i Hovsjö är att det är ju väldigt mycket ett socialt projekt. Så att man har väldigt mycket kontakt med beställare och de andra arkitektkontoren, men även människor och barn och ungdomar på platsen här. Och det är kul. En metod som används är att göra om skolan lite i taget. Det nya gymnastikgolvet blev lagt medan skolan fortfarande var öppen. Det färgglada och fina golvet har använts till kreativa lekar på idrottslektionerna, såväl som uppträdanden och konferenser. Man byggde också ett café medan skolan var öppen. Caféet har regelbundet använts till invånarmöten och sociala evenemang för att ge försmak på hur Hosjö Hub kommer att bli. Vissa ombyggningar har varit stora, men man har också skapat effekter genom små knep. Bland annat genom en smart användning av färger på befintliga strukturer. Efter en lång process i dialog med invånarna och de bästa fackliga experterna står Hosjö Hub nu färdigt. Men utvecklingen är inte slut. Hosjö Hub är skapad för att kunna ändra sig i löpande takt med det kringliggande samhället.